Tjena! Välkomna till ännu ett avsnitt av Back in Time. Förlåt, jag har lovat både min fru och jag vet om att många av er tycker det är säkert är skitirriterande att jag röker pipa. Men jag måste röka pipa just för den här videon. För jag ska snacka om något som gör mig lite halvledsen och halv... Inte irriterad, men halvledsen. Jag blir lite halvledsen. Jusch, där flöd den upp i ögat på mig. Och jag ska snacka lite om Rolex-hetsen. Och särskilt min resa till att helt plötsligt vilja ha en Rolex. För att göra en väldigt, väldigt lång historia kort, så har jag alltid gillat blått och rött. Pepsi, skitsnyggt. Började väldigt lågt. Psycho, bla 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 bla. Var i Borås på Hjälmers Ur. Förra året var det kanske. Fick prova butikföreståndaren Daniels Pepsi som han hade på handen. Tyckte den kändes för liten. Därför exkluderade jag den ur tankarna. Fick reda på, såg en Tag Heuer. Köpte den. Tyckte den var skitbra. Såg en Tudor GMT Pepsi. Köpte den. Var lite tveksam till storleken först. Visade sig vara skitbra och den jag valde att behålla av de två. Men sen hände någonting. Sen så gick jag och köpte, jag valde mig vid Tudorn som helt plötsligt var 41 mm istället för 42 och uppåt som jag brukar vara van vid. Och då helt plötsligt köpte jag en sån här Rolex Hommage Ginolt och även Squale. Jag gick och köpte en Squale också. Och då var jag helt plötsligt nere på 40 mm och tyckte det kändes okej. Och då helt plötsligt började jag ju såklart tänka att tycker jag 40 mm är okej nu, så finns det ingen ursäkt. Då vill jag ju ha Pepsins urfader. Då vill jag ju ha en Rolex GMT Master 2. Och det har legat och grott lite i mitt huvud, det här viljan att ha parerat med priset som den ligger på idag. Och jag är inte dum i huvudet, jag vet ju. Jag kollar ju i ganska många klockkanaler på YouTube. Jag vet ju den här hysterin som råder just nu på vissa modeller. Och Pepsin är en av dem som är allra mest hysterisk, eller åtminstone där uppe i toppen. Men då tänkte jag, vad fasen, jag slänger ut en förfrågan i gruppen eller i en av grupperna och kolla lite om hur man ska tänka angående att köpa en Rolex nu eller en Pepsi GMT Master 2, då de ligger på typ 160-170 och uppåt. Och hur kommer marknaden se ut? För grejen är den att jag är inte rik. Alltså jag vet om att det finns många i våra grupper som verkar vara lite rika. Jag är en vanlig jävla knegare som har köpt hus för 3 år sedan med alla utgifter det innebär. Precis borrat bergvärme för 150 000. Jag är inte rik, jag har inte gjort av pengar. Och om jag ska köpa en Pepsi GMT Master 2 för 150 000, då vill jag veta att jag en dag inte ska göra en förtjänst på den summan. Det skiter jag i. Men att om det en dag krisar sig, att jag har den som en buffert till att okej, fan, nu sket sig det här i livet, jag måste sälja den och då ska jag kunna få igen pengarna hyfsat. Men och därför slängde jag ut frågan i gruppen och som många som är klokare än mig sa, det är ingen som kan förutspå det, det går inte, så är det inte. Men då tänker jag kontaktar en AD, en svensk AD, och kolla. Och då visade det sig att jag faktiskt blev kontaktad idag av en svensk AD. Inte angående Rolexen, det var angående en Tudor som jag stod i kö på. Den här Steel Gold varianten, de hade fått in den på läder. Jag vill inte ha läder, jag vill ha stål. Men sen så tänkte jag, jag ställer frågan, hur ser det ut med det här kön på en Pepsi GMT Master 2 hos dem? Och jag tänker inte gå ut med vilken AD det är eller så, för det är helt irrelevant egentligen. Utan summa summarum så var det så här, slitsatsen var den här, att de sätter inte ens upp folk på kö på den klockan just nu, för att du måste, om du ens ska komma med på listan, så måste du ha köpt ganska mycket hos dem. Du måste vara en så kallad trogen kund. Och det fattar jag. Det har jag fattat genom att kolla på
alla andra YouTube-kanaler, att det är så det funkar idag. Man har ju pratat mycket om waiting list och kösystemet och hur det funkar, och det finns videos om hur du kringgår kösystemet och skit och mög. Men och jag är ju ingen trogen kund hos dem. Jag har kanske slösat, lagt 35 000 i den butiken. Och det är ju ingen trogen kund. De har säkert kunder som har lagt många, många, flera hundratusen mer än vad jag har gjort. Måste bara samla mig lite. Så. Men det jag inte förstår, det jag inte kan förstå, det är ju att jag har ju fattat det som att såklart att Rolex tycker den här hysterin är skitbra. Alltså det är ju, Rolex har väl nästan aldrig varit större än vad de är idag. Jag är ingen expert, jag är verkligen skitdålig på det här. Jag bara pratar för att jag gillar att prata och tycker om att tänka högt både för mig själv och för andra som ser. Men ta inte mig för någon expert, jag är verkligen inte det. Jag blir smickrad när folk skriver och ställer frågor till mig när jag har gjort en video. Men jag är verkligen bara en amatör. Det finns många fler i våra grupper som är mycket bättre på det här än vad jag är. Så säger jag något fel så är det bara för att jag säger något fel. Det är inte som att jag tror mig veta. Men jag tror mig veta att Rolex ligger lite på sin topphysteri just nu. Det är många som vill ha Rolex. Jag fattar allt det där. Jag fattar att det finns listor. Jag fattar att det finns köer. Men det jag inte riktigt fattar är att det verkar ju samtidigt som att Rolex vill, alltså att de vill ju stoppa den här återförsäljartrenden där folk som får tag på klockorna till listpris hos Rolex 2 dagar efter flippar dem för nästan det dubbla på Krono 24 eller på andrahandsmarknaden. De verkar ju vilja stoppa det. Det har man ju sett bland annat i England och i USA där de liksom, de håller kvar certifikatet. Du får inte det förrän 1 år senare för att de ska hindra den här utvecklingen. Så de verkar ju aktivt arbeta emot den här återförsäljartrenden och den här hysterin som har blivit. De tjänar på hysterin för att man snackar mycket. Alla vill ha en Rolex idag. Samtidigt som de vill stävja hysterin genom att hålla i saten så att folk inte håller på att sälja dem vidare. Så att det inte blir det här 170 papp för en GMT Master 2. Men då undrar jag lite hur den här AD:n då, och det finns ju flera som gör så här enligt vad jag har förstått från andra YouTube-videos, där man inte ens kommer med på listan för att man inte har handlat tillräckligt mycket hos dem. Vad är poängen där? Alltså, jag kan inte tänka mig, detta är en AD i Sverige och det finns ju, jag vet inte hur många officiella Rolex ADs som finns i Sverige, men låt säga att de, jag bara höftar nu, låt säga de är 5. Låt säga det bara finns 5 officiella Rolex återförsäljare i Sverige. Och jag kan inte tänka mig att det är så pass hysteri på just den här Rolex Pepsi GMT att det är tusentals i kö hos varje AD. Sverige är ändå ett ganska litet land. Men vi säger att vi räknar högt att de har 70 i kö per AD i Sverige på de här klockorna. 70 personer då som har varit trogna kunder som har kommit med på listan på de här klockorna. Vad förlorar ni på? Jag hoppas inte regnet stör för mycket nu. Men det är inte mitt fel. Naturens krafter, jag vill göra detta ute. Kan inte röka inomhus. Nej, vi får se hur det blir. Men vad tjänar ni på att inte ens sätta upp någon på listan? För det valet jag har nu, eller det alternativet jag har nu, det är ju att gå in i den här historien och typ skrapa ihop 160 000 och köpa den på den andrahandsmarknad som ni försöker stävja genom att behålla satten och allt det där. Så jag fattar inte, hade man bara sagt så, alltså bara så du vet, det är en skitlång väntelista. Du kanske får vänta i 2 år, men vi sätter upp det ändå. Då hade jag ju varit mer benägen att faktiskt vänta i 2 år än att ni, eftersom jag är shoppinggalen och vill ha så många av oss är, helt plötsligt så går jag ut och bränner 160 papp på denna klockan för att jag inte ens kommer med på listan. Och sen undrar jag lite, det här är en liten annan socioekonomisk diskussion kanske, men jag undrar, vad är det man är ute efter när man bara sätter upp folk som är trogna kunder på listan? Alltså, en Rolex är ju
Det finns betydligt dyrare klockor än en Rolex för att visa status. Alltså det finns APs, Patek Philips. Alltså det finns mycket dyrare klockor än en Rolex. Varför skulle jag inte som en vanlig knegare kunna känna att jag vill lägga 90 000 på en Rolex? Nej, då måste du ha lagt... Jag har ju redan lagt 35 hos den här ADN. Då måste jag ha lagt mer än det för att den ska komma med på listan. Låt säga att de förväntar sig att man ska ha lagt en 100K i den butiken innan du ens får köpa en Rolex. Alltså, vad är det? Var är logiken bakom där då? Varför ska jag helt plötsligt behöva ligga ute med 200 000 för att köpa den klocka jag egentligen vill ha, som är en Rolex, som inte är en miljon... Det är ingen miljonärsklocka. Det är inte bara miljonärer som går runt och har Rolex. Alltså folk, vissa får dem i studentpresenter. Folk som har jobbat sitt första jobb i ett år och sparat som fan köper sig en Rolex. Så det är ingen, det är ju inte så att det är high-end luxury direkt. Så jag fattar inte det. Och ni, jag vill gärna att ni hjälper mig. Det finns säkerligen någon annan som fattar det här mycket mer än vad jag gör. Och jag behöver er hjälp. Vad är poängen med att inte ens sätta upp folk på listan, även om jag får vänta i 2 år? Varför kan man inte komma med på den jävla listan? Vad är det som är så heligt med att du måste ha handlat se så mycket först innan du ens kommer med på listan? Så det var lite av mina tankar idag. What gives? Varför? Varför får inte stackars jag köpa en Rolex från en AD utan har köpt massa annat skit som jag inte vill ha först? Det är frågan. Jag fattar att listan finns. Jag fattar att det är en kö. Jag vill inte gå före kön. Jag vill bara få stå i kö. Kan jag inte snälla bara få stå i kö? Så, nu fick jag ur mig lite. Det var rätt gött att snacka av sig. Hoppas det här inte bara var en skittråkig video, för jag ser nu, jag försöker alltid hålla det kort, men det blir alltid så jäkla långt. Jag ber om ursäkt för det, men det bara maler ur från min mun. Jag kan inte hjälpa det. Men ha det bra mina vänner, och fan vad gött det är att se alla klockor. Det är härligt att vara del av alla de här olika communities som vi har i de olika grupperna. Det är gött. Men ha det riktigt bra. Vi ses och hörs. Hej!